Välkommen till avelsvärderingen här på Sundbyholms travbana. Idag ska 9 hingstar visas upp inför avelsvärderingsnämndens skarpa blick. Och hingstarna spänner över ett brett spektrum, från ganska okänd till travvärldens kanske mest intressanta namn just nu. Avelsvärderingen fyller en viktig funktion, och en som kan berätta mer om det är nämndens kanske skarpaste blick, ordförande Håkan Persson. Det menar att det ska vara en objektiv varudeklaration för storägarna, att de ska veta vad hingstarna har för härstamning och vad de har för prestationer. Vi beskriver också den veterinära statusen på hästarna. Vi beskriver den exteriöra beskrivningen för hingstarna, hur de ser ut. Vi lägger ingen värdering i det, utan vi beskriver den, och sen blir det ett slutomdöme där vi skriver vad vi tycker om prestationerna, vad vi tycker om härstamningen, och sen får de en poäng och en klass som de hamnar i, och det är klassen som är viktigast. Poängen ska man inte stirra sig lika blind på, utan om de hamnar mycket högt, högt, medel eller lågt är det viktiga. Offentligt omdöme för Hill of Fame, härstamning. Muscle Hill är far som segrade ibland Hamiltonian Stakes och Breeders' Crown som 2- och 3-åring. Därefter tog han också 4 grupp 1-lopp. Han har i Nordamerika lämnat avkommor som Marion Marauder, Triple Crown-vinnare, Manchego, Ariana G, Resolve och Southwind Frank. Och i Sverige har han lämnat avkommor som Green Man Alici, Melby Free, William, Day or Night In och Passitia Face. Marcel Hill har lämnat 34 svenskfödda miljonärer, och han har tilldelats värdeomdöme elit för sin utomordentligt goda förärvning. Mor, Shake It Carry, tjänar själv 2,7 miljoner dollar. Hon segrade i Breeders' Crown som 2-åring och har lämnat 12 avkommor i Nordamerika, 8 har startat och segrat. De vinstrikaste är Shake It Carry, Anke Lasse, Solvato och Don't You Forget It, plus ytterligare 2 avkommor över 100 000 dollar. Nämndens omdöme om hingstens härstamning: fadern elithingst, mor med utmärkta egna prestationer, unge aveln, mormor med utmärkt förärvning. Prestationer: Hill of Fame debuterade i år som 3-åring i Nordamerika, och han har hittills gjort 2 starter, 1 seger och en andra plats. Och han har hittills tjänat 68 000 kronor och satt rekordet 1.11,6 auto över kort distans vid en andra plats som 3-åring. Nämnens omdöme om hingstens prestationer: hingst med otillräckliga prestationer. Veterinär beskrivning: hingst visade i full kondition med veterinära anmärkningar i form av lindriga överben, båda framskenor, samt lindriga ledfyllnader i flera leder i samtliga ben. Röntgen, bakknän, hasleder och kotleder båda bak avseende osteochondros och lösa benbitar är utan anmärkning. Hingsten visade mycket god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriör beskrivning: medelstor, välproportionerlig, kvadratisk hingst. Väl ansatt, rak, lång hals. Lång, omarkerad manke och långa liggande bogar. Kort rygg. Långt stupande kors och välmusklat lårparti. Korta skenor, fransysk båda fram. Långa, något upprättade kotor. Något hastrång. Markerade ledgångar. Nystande, täta rörelser fram i både skritt och trav. Mått: manke 159, kors 159, längd 158 och skenans omkrets 21 cm. Slutomdöme och beslut: hingstens skattade avelsvärde är lågt och han har fått 45 poäng. Jenny Andersson, vad är viktigt att tänka på när man ska visa upp en häst för avelsvärderingen? Det är ju rätt så många små detaljer egentligen, men det är ju mest att man är lite samspelt med hästen och ställer honom som han ska stå och har putsat sig själv och hästen och är lite vaken. Det kan vara bra. Mm. Hur mycket måste man träna på det här innan man visar upp dem? Det är ju en fördel att man känner till individen man ska visa och att man har kanske tränat lite grann med den i alla fall. Det brukar underlätta. Det här är en supertrevlig häst, så att jag känner inte han jätteväl, men han lyssnar ganska bra faktiskt ändå. Hur många hästar har du visat upp för avelsvärderingen genom åren? Det är inte så många, det är 4 stycken. Egon Lavec, Marco Abb och Glenn Kronos, och så denna nu. Men de andra 3, de kände jag lite bättre. Mm.
offentligt omdöme för Önas prins, far Chocolatier, som segrade som tvååring i British Crown och utsågs till årets tvååring i Nordamerika. Han var även tvåa i Hamiltonian Stakes som treåring. Chocolatier verkade i nordamerikansk avel mellan 2007 och 2011. Och de hittills insrikaste avkommorna där borta är Southwind Pepino, Cream de Cocoa och Keystone Chester. Chocolatier importerades till Sverige 2011 och han har lämnat de insrikaste här. Det är Your Highness som bland annat vann Olympiatravet, Önas prins, El Mago Pellini som vann kungapokalen, där kriterievinnaren Chelsea Bucco och kriterievinnaren Inti Bucco. Chocolatier har lämnat 16 svenskfödda miljonärer och kan tilldelas värdeomdöme A för mycket god förärning. Vi kan också nämna i Danmark som har den aktuella hästen Extreme som har varit derbyvinnare men nyligen vunnit i svenska gulddivisionen. Mor, Sobra, har lämnat 4 avkommor varav 2 har startat och segrat. Dessa är Önas prins och Denise K som har tjänat 43 000. Mormor, Tamina De Tang, har lämnat 9 avkommor varav 8 har startat och 6 segrat. De vinstrikaste är Nisse, Faye Dippelis och Don Miguel som alla har tjänat över 800 000 kronor. Nämnes omdöme om hingstens särstamning. Far med mycket god förärvning. Mor som inlett ojämnt i aveln. Mormor med medelgod förärvning. Prestationer. Önas prins debuterade som tvååring och segrade i en av de 2 starterna. I fjol som treåring så segrade han i Premio Goen Kronos och kan vara den 5:e vinstrikaste hingsten vallacken i den svenska kullen. I år som 4-åring har han hittills tagit 11 segrar på 12 starter samt en andra plats i svensk travderby. Bland segrarna finns försök och final av grupp 1-loppen, Konung Gustav den 50:s pokal och sprintermästaren samt försök till svensk travderby och Breeders' Crown. Han är vid värderingstillfället den näst vinstrikaste hingsten vallacken i den svenska 4-åringskullen. Önas prins har hittills tjänat 6 757 200 kronor och han har satt rekordet 1.09,8 auto över kort distans vid seger som 4-åring. Nämnes omdöme om hingstens prestationer. Unges prestationer av hög klass som 3-åring och högsta klass som 4-åring. Hög segerprocent. Veterinärbeskrivning. Hingst visad i full tävlingskondition med endast lindriga veterinära anmärkningar. Röntgen, baknän, hasleder och kotleder båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar är utan anmärkning. Hingsten visade mycket god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriörbeskrivning. Stor harmonisk hingst. Brett ansatt kort hals. Djup i bålen och liggande djupa bogar. Lång, hög manke. Välmusklat, sluttande, kort kors. Något knätrång höger fram. Långa kotor, korta skenor fram, korta breda skenor bak och väl inskenade hasar. Täta, korrekta rörelser i skritt och trav. Mått, manke 156, kors 161, längd 168 och skenans omkrets 20 cm. Slutomdöme beslut, hingstens skattade avelsvärde är högt och han har fått 84 poäng. Berätta lite, hur långt tillbaka sträcker sig din och Önas prins relation? Tänka. Jag fick honom som passhäst i år, i februari. Men vi har ett ganska litet stall så att jag har haft koll på honom liksom sedan han kom som liten bebis. Hur känns det nu när han ska avelsvärderas? Oh, det är spännande. Det är liksom en bock i liksom listan. Hur har du förberett både dig och hästen inför det här? Ja, vad har vi? Vi har faktiskt tränat på springa på kommando med bredvid, för det är han inte riktigt van vid. Annars så har vi inte tränat så där jättemycket. Han är rätt så väluppfostrad. Finns det något speciellt och personligt med den här hästen som du vill lyfta fram? Ja, men alltså, det går liksom inte att göra så där snabbt. Jag får sätta mig och skriva en bok. Liksom. Alltså allt med den här hästen är ju bara fantastiskt. Och det blir väl kanske så eftersom man, de här hästarna som man reser så mycket med och som man liksom man får en sån personlig relation med dem, så att det går liksom inte att säga det här är bäst med prinsen liksom, utan det är ju han som helhet, som individ som är liksom komplett. Och hans prestation på tävlingsbanan, vad skulle du säga är
det som har gjort dig mest stolt över honom? Åh, men sprintermästaren var väl häftigt, va? Jag trodde aldrig det skulle gå därifrån när han fick den resan man fick i döden. Så hade han en jättebra häst i rygg och så. Ja, du vet, nej, jag tänkte, ja, det här kört. Men ja, det var häftigt. Coolt. Kristina Olsson, avdelningschef på avelsavdelningen för svensk travsport. Hur förbereder ni er inför en sån här avelsvärderingsdag? Det är faktiskt mycket mer förberedelse än vad man kan tro som hingstägare och hingsthållare och skötare. Hingstarna anmäls ungefär en månad innan det är dags. Och när vi vet vilka hingstar som kommer så börjar vi att ta fram väldigt mycket fakta. Vi tar fram fakta på pappan, vi tar fram fakta på mamman och mormor, och det gäller alla deras starter och alla deras avkommor. De får skicka in röntgenbilder på hingstarna som våra veterinärer läser av, och vi tar fram alla starter som hingsten har gjort och vilket sällskap och vilket resultat. Och sen sätter vi ihop det material som vi skickar ut till nämnden. Hur länge har du arbetat med det här? Ja, faktiskt länge. Det är ju för att det är så oerhört roligt. Jag tycker att hästavel och trav, och det är ju alldeles fantastiskt. Jag har en förmån att jobba med det jag gillar. Jag har väl haft den här rollen som avdelningschef i nästan 15 år, tror jag. Och innan dess så hade jag ju andra roller i travsporten som handlade om avel. Och jag har varit med i nämnden också en gång i tiden, innan jag blev deras arbetsgivare. Du, då en liten fråga. Du har ju passerat en herrens massa hingstar framför ögonen på dig. Vilka är dina favoriter? Ja, jag har ju några personliga favoriter. Men det är lite odiplomatiskt att berätta om dem, så jag behåller dem för mig själv faktiskt. Och ja, jag har passerat en herrens massa år, men det blir fort det när man har roligt. Offentligt omdöme för Shocking Superman, far Orlando Vici. Han segrar som treåring i treåringskriteriet i Frankrike och som fyraåring i fyraåringskriteriet i Frankrike. Han har verkat i fransk avel sedan 2006, och hans vinstrikaste franska avkommor är en mäktig herifré, flerfallig grupp 1-vinnare, Aléonore de Grodrell och Dream de la Serrière. I Sverige är de vinstrikaste avkommorna Alfas da Vinci, Racing Mange, Monarch Newman, Dear Friend och Narold Vox. Han har lämnat 31 svenskfödda miljonärer och erhöll värdeomdöme A för mycket god förärvning. Han har även i Norge lagt hästar som Looking Superb, Chief Orlando och Glenn Ord Superb. Mor, Bernadette's Cat, har lämnat 7 avkommor, samtliga har startat och segrat. Det vinstrikaste är Shocking Superman och Shocking Icon som tjänat 1,2 miljoner. Mormor, Oak Kentucky, har lämnat 12 avkommor, varav 10 har startat och segrat. Vinstrikaste är Tap In, som var tvåa i Peter Horton Memorial, och Incredible Crafts, som tjänar nästan 300 000 euro. Nämnes omdöme om hingstens härstamning: far med mycket god förärvning, mödern med god förärvning. Prestationer: Shocking Superman debuterade som treåring och vann Norsk Travkriterium, som är grupp 1-lopp. Han var den vinstrikaste hingsten valaken i den norska kullen som treåring. Shocking Superman var tvåa i Norsk Travderby som fyraåring, och han har som äldre segrat i Silverörnen. Shocking Superman har hittills tjänat 2,114,788 kronor och satt rekordet 1,10,7 auto över medeldistans vid seger som sexåring. Nämnes omdöme om hingstens prestationer: unghäst prestationer av högsta klass i Norge. Veterinärbeskrivning: hingst visade i gott skick avseende hull och hårem, men med veterinära anmärkningar i form av lindriga ledfyllnader och uppdrivna leder i samtliga ben. Röntgen: baknän, hasleder och kotleder båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar är utan anmärkning. Hingsten visade mycket god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriörbeskrivning: medelstor, lätt, långsträckt hingst, lång, väl ansatt hals, smal bringa, lång manke och plant, något plant, svagt musklat kors, något fransysk vänster fram, korta upprättade kotor och korta skenor, vinklade hasar, små trakttrånga hovar, korrekta rörelser i skritt och trav. Mått: manke 159, kors 157, längd 162, skenans omkrets 19,5,
centimeter. Slutomdöme och beslut. Hingstens skatteavelsvärde är högt. Han har fått 71 poäng. Oskar Berglund, är det första avelsföreningen eller avelsvärderingen du är på? Ja, både att delta som publik och dessutom vara med mitt ekipage själv. Så att det är jättekul och en fantastisk erfarenhet. Så att det är en härlig dag. Hur har ni förberett Shocking Superman för det här? Egentligen inte så mycket. Vi har ju tränat på det man bör vara bra på en sån här dag. Och det är viktigt att visa upp sin häst i fin författning och i gott skick. Så att vi har gjort vårt bästa i alla fall på det viset. Vad har man för förväntningar på honom i aven? Vad har ni för planer? Egentligen har vi inga förväntningar alls, men att det är en otroligt rolig grej. Jag tycker att hästen är värd chansen. Han visade trots allt fina meriter som ung häst och lyckades vinna gulddivisionen som äldre på ett fantastiskt vis. Att jag tycker att han är värd möjligheten. Sen är det klart att i grunden är det ju mest en rolig grej att få testa på den här delen av branschen också, så att det är jättespännande. Tänker ni i Sverige? Tänker ni i Norge? Han är ju en stolthet i vårt västra grannland. Ja, nej, men förhoppningsvis en kombination. Han har ju visat framfötterna, framförallt som unghäst där. Han slog ju de bästa i kanske den bästa årgången någonsin i Norge, och det tycker jag är en bra merit. Så att vi hoppas kunna vända oss till både Norge och Sverige. Vad hoppas du ha nedärvd för egenskaper? Hans inställning och den fart han besatt när han hade bra dagar. Det är ju inte så lätt räknat hur många som är i samma kategori. Så att kan han nedärva några av de egenskaperna, så kommer vi vara jättestolta. Offentligt omdöme för Going for Gold SAS. Härstamning, far Scarlet Knight. Han segrade bland annat i grupp 1-loppen Hamiltonian Stakes, Sprintermästaren och Gran Premio Orsi Magnelli. Scarlet Knight inledde sin avelskarriär 2003 och hans vinstrikaste svenska avkommor är Iceland, Cadet CD, Disco Volante, Grossweight och Friction. Och han har dessutom lämnat 57 svenskfödda miljonärer. Italien har han även lämnat Nicola Lavec som har tjänat 227 000 euro. Scarlet Knight erhöll 2012 värdeomdöme elit för utomordentligt god förärvning. Mor, Spritte SAS, har lämnat 12 avkommor, varav 7 har startat och segrat. Det vinstrikaste är Going for Gold SAS och It's Showtime SAS som tjänat 90 000 euro. Mormor, Peridot Lobel, har lämnat 12 avkommor, varav 7 har startat och 5 segrat. Det vinstrikaste är Monette November, 75 000 euro. Och Hazard November, 53 000 euro. Nämnes omdöme om hingstens härstamning. Fadern elithingst, mödern med ojämn förärvning. Prestationer. Going for Gold SAS segrade som 4-åring i uttagningslopp till Svensk Travderby, där han blev femma i finalen. Han har som äldre segrat i ett grupp 2-lopp i Frankrike och han har hittills tjänat 3 934 317 kronor och satt rekordet 1.09,7 auto vid seger som 7-åring på Kang-sur-Mer. Nämnes omdöme om hingstens prestationer. Prestationer av god klass i Sverige som 4-åring. Segrade grupp 2-lopp i Frankrike som äldre och hingsten har haft en lång karriär med många starter. Veterinärbeskrivning. Hingst visade i gott skick avseende hull och hårrem, men med allvarliga veterinära anmärkningar i form av gaffelbandsskada vänster fram. Mjukdelsförhårdnad över böjsenor båda bak, måttliga ledfyllnader och uppdrivna leder i samtliga ben. Vänster testikel roterad 180 grader. Harhas båda bak, framförallt vänster bak. För dagen halt vänster fram. Röntgen, bakknän, hasleder och kotleder båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar är utan anmärkning, och Kingston visade mycket god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriör beskrivning. Medelstor, något grov hingst, väl ansatt kort hals, lång omarkerad manke, liggande bogar, djup i bålen, bred bringa, karprygg och något plant kors, tåvid fram, speciellt höger, krokhasig, stora markerade ledgångar, stora hovar med långa tår, tåvida rörelser fram, mått manke 160, kors 159 och längd 165. Skenans omkrets 21,5 cm.
Slutomdöme och beslut. Hingstens skattade avelsvärde är medelmåttigt och han har fått 62 poäng. Offentligt omdöme för Calgary Games. Härstamning för Ridley Express som segrade i Svenskt Travkriterium, Svenskt Travderby och som äldre segrade han i Prix d'Amérique. Ridley Express har verkat i svensk avel sedan 2016 och hans vinstrikaste avkommor är fyraåringarna Calgary Games, Honeymoon Ras och Revelation. Han har dessutom lämnat treåriga stona Red Lady Express och Bright Crystal. Han har lämnat även i Nordamerika treåringen Dancing in the Dark M och den italienska treåringen Colibri Jet. Mor, Olympia Tilly, tjänade 1,8 miljoner och var segrad som treåring i Breeders' Crown-finalen. Hon har i avel lämnat 5 avkommor och bara båda som är 3 år eller äldre har startat. Dessa är Calgary Games och treårige Decathlon som har tjänat 500 kronor hittills. Mormor, elitstoet Pearl Tilly, har lämnat 10 avkommor. Samtliga har startat och 9 har segrat. Det vinstrikaste är de tre miljonärerna. Earl Tilly, gulddivisionsvinnare, Olympia Tilly och Bruce Tilly. Nämnes omdöme om hingstens härstamning. Far som inlett mycket lovande i aveln. Modern har inlett lovande och har mycket goda egna prestationer. Mormor är elitsto. Prestationer. Calgary Games debuterar som treåring och var obesegrad efter 3 starter. Han har i år som 4-åring segrat i försök och final av Svenskt Travderby och Europaderbyt som båda två är grupp 1-lopp. Och han är just nu den vinstrikaste 4-åriga hingstenvallaken i den svenska kullen. Calgary Games har hittills tjänat 6 585 000 kronor och han satte världsrekord för 4-åringar över lång distans med autostart på 1.11,7 vid segern i Svenskt Travderby. Nämndes omdöme om hingstens prestationer. Prestationer av högsta klass som 4-åring. Hittills obesegrad i sina samtliga starter. Veterinärbeskrivning. Hingst visad i full tävlingskondition med veterinära anmärkningar i form av lodrätt hängande vänster till stickel men båda av normal storlek och konsistens, i övrigt utan veterinära anmärkningar. Röntgen. Baknän, hasleder och kotleder båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar är utan anmärkning. Hingsten visade god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriörbeskrivning. Medelstor, lätt långlinjerad ädelhingst, uttrycksfullt huvud, lång, väl ansatt hals, lång, hög manke och smal bringa. Lång rygg, långt sluttande kors och långa skankar. Lindrigt parallellförskjuten båda fram och fransysk höger fram. Långa skenor och långa kotor, hastrång, utåtåda rörelser fram, täta rörelser bak. Mått, manke 159, kors 159, längd 163. Och skenans omkrets är 20 cm. Slutomdöme och beslut. Hingstens skattade avelsvärde är mycket högt och han har fått 86 poäng. Timon Urmos, vad har man för förväntningar när man har en häst till avelsvärderingen? Ja, det först man kan säga att man måste ha bra häst och den fin stam, fin exteriör, fina tävlingsresultat och sen när man anmäler sådana premiäring och den, jag tycker det är bra att göra till den storägarna att det, man får lite, man kan säga resultaten, exteriör och allt möjligt där, att storläker och så vidare, att det är mest gjort till storägarna. Vad tror du avelsvärderingsnämnden kommer att säga om Calgary Games? Ja, får se. Det är alltid spännande, ser du. Men det, man gillar själv i alla fall, det är viktigaste grejen. Men det, jag tror de tycker mycket om hästen och den, han har väldigt fin exteriör. Fin stam och karriären än så länge på topp. En häst i full tävlingskondition, hur förbereder man honom för det här som är lite annorlunda? Det är lite annorlunda, men nu han kom direkt från Stuteri, att han har varit där efter Europaderbyt och den. Han har tränat långt där mellan den, hans andra jobb och den. Att de har, man kan säga, förberett hästen till idag. Kombinationen tävling och avel, hur fungerar det? Ja, det vissa, jag har haft många hästar som har kombinerat både avel och tävling. Och den, det är olika hästar som hur de fungerar och den, får se hur det, han kommer
göra den i framtiden. Men det i alla fall mellan derbyt och OET försöket. Han var där ett par gånger i Menhammar och samlade sperma och den, det funkar väldigt bra och han var inte stressad av den. Men vissa hästar sliter lite bakknäna och lite när de hoppar bocken och sen den, hur de blir stressade när man betäcker och träffar märrar och så möjligt att det är den. De är olika. Jag tror det är Kälkari och verkar att han är så cool och lugn att det fungerar bra också. Att man kan träna mellan men kanske inte tävla. Vad hoppas du har nedärver för egenskaper? Jag tycker det är nära komplett häst och optimal häst som man kan hitta den. Han har så fina gener, han har väldigt fin humör och den inställning och den. Han har exempel i år när han har tävlat, han har varit fräsch och fin, han har inte fått någon behandling heller. Och den, och väldigt fin söra, trav är den, tycker det är optimalt. Jag tycker det är så nära optimal häst, travhäst som man kan hitta det, som jag aldrig haft. Så, så du kommer att betäcka med honom? Ja, jag har bokat och det är många andra att han har varit väldigt stor intresse överallt i världen. Och den, exempel i USA, att det är den. Det är onormalt att de börjar jaga honom, att de får vill sperma där och den Italien och Frankrike och sen det, mig i alla fall och all, inte har aldrig hänt att fransmannen vill att han ska tävla där i Frankrike. De har jagat honom till kontinenten nu den fyra års lopp och nu den måndag ringde ordförande där att de om gör loppet Prix d'Amérique söndag att om han är välkommen och vill att han kommer dit startar det inte Prix d'Amérique men den, de gör eget lopp men det får se hur vi gör den nu när det är avelsbiten först det är viktigast nu och den, jag vill att han gör den 100% som han har gjort på bana också. Offentligt omdöme för Cash OK. Far, Ready Cash, som bland annat segrade två gånger i Prix d'Amérique och Prix de France och en hel del andra stora lopp. Han har börjat verka i fransk avel 2009 och han har där lämnat 9 euromiljonärer. De vinstrikaste är flerfalliga grupp 1-vinnarna Bold Eagle, FaceTime Bourbon, Bird Parker, Django Riff. För att nämna några av dem. Och i Sverige har han lämnat avkommor som Ridley Express, Cash Gamble, Reckless, Very Kronos och Million Dollar Rhyme. Han har lämnat 48 svenskfödda miljonärer och har utsetts till Elitings för sin utomordentligt goda förärvning. Vi kan även nämna italienska Traders och den amerikanska duon Ready for Money och Back of the Neck som var tvåa respektive trea i Hamiltonian. Mor, Tress OK, har lämnat 8 avkommor, bara 6 har startat och 5 segrat. De minst rikaste är Cash OK och Camperhaugs Dina som tjänar 791 000 norska kronor och var 4 i Norsk Travderbys hoppeavdelning. Mormor, Tresora, har lämnat 9 avkommor, bara 5 har startat och 4 har segrat. De minst rikaste är Tress OK och Tammy G som tjänat 95 000 dollar. Nämnes omdöme om hingsens särstamning. Fadern elitingst, mödern med ojämn förärvning. Prestationer. Cash OK debuterar som 3-åring med att segra i bland annat Hans-Petter Tolfsens minnelöp. Han var 3:a i europeisk 3-åringschampionat som är grupp 1 lopp. Och Cash OK tog 3 segrar som 4-åring samt var 2:a i norsk travderby grupp 1. Han var den 4:e vinstrikaste i kullen som 4-åring i Norge. Cash OK har hittills tjänat 3 158 000 97 kronor, norska kronor och satt rekordet 1.11,0 auto över kort distans vid en andra plats som 4-åring. Nämnes omdöme om hingstens prestationer. Unges prestationer av mycket god klass. Veterinärbeskrivning. Hingst visar i tävlingskondition och med allvarlig veterinär anmärkning i form av en gaffelbandsskada vänster fram, måttligt uppdriven och ledfylld kotled samt hasled vänster bak. Överben samt hud är i flera ben. Höger testikel roterad 180 grader.
Röntgen på bakknän, hasleder och kotleder båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar är utan anmärkning. Hingsten visade mycket god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriör beskrivning. Medelstor, kompakt, något överbyggd hingst. Brett ansatt välvd hals, djup i bålen, lång markerad manke, långa liggande bogar och ett långt sluttande välmusslat kors. Korta kotor och korta skenor fram. Tåvid höger fram, hans trång och uttåad bak. Marktrånga rörelser, uttåade rörelser höger fram, små hovar. Mått. Manke 159, kors 160, längd 163, skenans omkrets 20 cm. Slutomdöme och beslut. Hingstens skattade avelsvärde är medelmåttigt och han har fått 69 poäng. Mikael Demers har visat upp Cash OK här på avelsvärderingen idag. Vad har du för förhoppningar på den här hingsten? Ja, de är ganska höga. Ni är son till Reddy Cash då, som många andra, men han var ju årets treåring, årets fyraåring i sitt hemland Norge då. Och har tjänat runt 3,5 miljoner norska kronor med att nästan bara tävla i Norge. Så att det är ganska bra gjort. Hur förbereder man en hingst för avelsvärderingen? Ja, man förbereder den genom att trimma den med uppställning och lite grejer sådär, så att de lär sig vad som ska hända. Det är väl det man behöver, och se till att man har dem i bra skick uttaget. Putsa lite extra? Jajamän, mycket extra är det. Som hingstägare, hur tänker man när man väljer hingstar till sitt stuteri? Vi väljer då hingstar som vi tror på ska fungera, så att säga, till, dels till våra kunders storpark men även våra egna. Och försöker välja hingstar som vi vanliga har råd att betäcka med, helt enkelt. Och vad har ni för hingstar på Västerbo i år? Vi har El Mago Pellini, vi har Classic Foto och sen så Mr. JP som har börjat väldigt starkt. Har du några råd till någon hingstägare då som vill ha sin avelshingst placerad någonstans? Hur ska de gå tillväga? Ja, där gäller ju att titta på att det kommer att kosta pengar att ha dem de första åren. Det är det handlar om. För att många tror att det är så enkelt att bara ställa den på ett stuteri och så ramlar stona in. Men så enkelt är det inte riktigt. Vad är det man måste göra då? Ja, du lär ju välja någon som då vill jobba med hingsten. Så det är, alla är ju inte Calgary Games att bli fulltecknat på en gång. Utan många är ju, man får jobba in stona till, helt enkelt. Så marknadsföringspengar, eller vad pratar man om då? Ja, alldeles riktigt. Och hur mycket lägger man på marknadsföring på en hingst? Ja, man får ju räkna med ett par hundratusen. Inklusive då avgifter till ST och sådana här saker då, så att säga. Men det går åt kulor, helt enkelt, tyvärr. Vad är det roligaste med att driva stuteri och vara hingsthållare? Ja, det är ju att se hästarna växa upp och sen följer man dem på tävlingsbanan. Och det är som ens egna barn i princip, kan man säga. Man följer dem hela tiden, och vi försöker göra det här med lite Facebook-sidor och sånt. Vi följer hästarna som växer upp och stuter dit och skriver lite grann om dem. För att folk tycker också att det verkar vara roligt, för vi märks också. Vi har ju mycket besökare på våra sidor. Offentligt omdöme för Vix Pride. Härstamning. Reveny. Reveny började verka svensk avel 2004 och hans vinstrikaste svenskfödda avkommor är Reven d'Amour, In Vain Sund, Nancy America, Mafioso Face och Ravello. Han tilldelades 2010 värdeomdöme A för en mycket god förärvning. Han verkade mellan åren 2005 och 2010 i amerikansk avel, och hans vinstrikaste amerikanska avkommor är Hamiltonian-vinnaren Market Share, Milady's Monet, Hotshot Blue Chip, Break the Bank K och Whiskey Tex som var tvåa i Hamiltonian. Mor, Vega Viking, har lämnat en avkomma och det är Vix Pride. Mormor, Krista Mårten, har lämnat en avkomma och det är modern Vega Viking. Hennes mor, Linda Bi, har lämnat sex avkommor, varav fem har startat och en segrat. Den vinstrikaste är Bex Pride som tjänar 2,1 miljoner och var tvåa i Solvalla Grand Prix. Nämnes om dem har hingsen särstamning. Äldre fader med mycket god förärvning, möder med svag förärvning och få avkommor. Prestationer. Vix Pride debuterar som fyraåring med att göra 15 starter och ta en seger. Och han gjorde även 15 starter och tog en seger som femåring. Vix Pride har hittills tjänat 81 400 kronor och satt rekordet 1.14,6 auto över kort distans vid en andra plats som femåring. Nämnes omdöme om hingstens prestationer. Otillräckliga prestationer. Veterinärbeskrivning. Hingst visade mycket gott skick avseende hull och hårrem med endast lindriga veterinära anmärkningar. Röntgen, bakknän, hasleder och kotleder båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar
är utan anmärkning. Hingsten visade mycket god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriörbeskrivning. Liten lågställd långsträckt hingst, uttrycksfullt huvud, lång, väl ansatt välvd hals, smal bringa och liggande bogar, omarkerad manke, lång, låg rygg och kort sluttande kors. Korta kotor och skenor, veka kotor speciellt bak, fransysk fram och rakhasig, grovbent med markerade ledgångar, hovar med understuckna trakter, flätande rörelser fram i skritt och korrekta rörelser i trav. Mått, manke 156, kors 156, längd 165 och skenans omkrets 21 cm. Slutomdöme och beslut. Hingstens skattade avelsvärde är lågt och han har fått 22 poäng. Erik Wikström, varför har ni valt att visa Vix Pride inför avelsvärderingen idag? Ja, för han ska ha möjlighet att kunna gå premielopp och vissa årgångslopp, hans avkommor alltså. De hamnar andra stamboken. Hade det gamla systemet att man har fått använda sina egna hingstar på egna ston så hade jag inte varit här. Men det är därför jag är här. Han har ju en speciell historia, den här hästen. Han har ju varit med om, eller ni har varit med om något ganska traumatiskt tillsammans. Ja, vi var på väg hem efter träning och jag valde en väg vi inte brukar köra så ofta. Förut intränade vi mycket där, men då passerade vi ett järnvägsspår och tyvärr så hade de rivit upp de här brädorna som ligger närmast rälsen. Så han kilade fast ena hoven och fastnade mot en spik. Han ramlade omkull, jag la mig på och ringde SOS. De fick inte tag på lokföraren. Så det kom ett tåg och då fick jag tyvärr gå upp och resa med och vifta åt tåget. Och som tur var stannade ungefär 50 meter före Vix Pride där han låg. Och då försökte han kämpa sig lös. Så han fick lite skador. Det tog ungefär ett år innan det hade läkt ihop och sen ordentligt. Och sen hade han senskadefäste. Det blev ansträngt på honom. Men nu tror jag han är bra. Så i skick i benen. Hoppas det i alla fall. Så vi ska, ja, ska nog träna lite mer med. Vad tänker man just då? Då hade jag panik och skrek varför det kom ett tåg till den stackaren som satt och pratade på SOS. Men då, ja, det var så. De hade inte fått tag på lokföraren. Kunde inte få kontakt med den. Hur känner man för hästen när man har varit med om något sånt här tillsammans? Ja, man känner nog mer. Och då kände jag väldigt mycket just den då när det här hände. Man kämpade och slet och försökte få lös benet också innan tåget kom där. Men det var hopplöst. Det tog kanske en halvtimme för brandkåren att montera bort annat virke runt så han kunde komma lös med benet. Du får önska lycka till med avkommorna. Tack så mycket. Offentligt omdöme för Short in Cash, Far Ready Cash, segrar bland annat två gånger i Prix d'Amérique och Prix de France och plus en hel del andra stora lopp i Frankrike. Han började verka i fransk avel 2009 och de vinstrikaste avkommorna av hans 9 euromiljonärer är de flerfalliga grupp 1-vinnarna Bold Eagle, FaceTime Bourbon, Bird Parker och Django Riff. Och i Sverige har Ready Cash lämnat avkommor som Reedle Express, Cash Gamble, Reckless, Very Kronos och Million Dollar Rhyme. Han har lämnat 48 svenskfödda miljonärer och utsågs till Elitings för utomordentligt god förärvning. Kan även nämna italienska Traders och den amerikanska duon Ready for Money och Back of the Neck som har slutat tvåa respektive trea i Hamiltonian Stakes. Mor, Shorthanded Sally, har lämnat tre avkommor som alla har startat och segrat. Det vinstrikaste är Short in Cash och Shorthanded Jag. Mormor Otten Stea tjänar själv över 1 miljon och hon har lämnat en avkomma och det är Shorthanded Sally. Nämnens omdöme om hingstens särstamning. Fadern är litingst, mor med god förärvning, mödre med få avkommor. Prestationer. Short in Cash var som femåring tvåa i ett franskt grupp 2-lopp på Vincennes och han har som äldre varit sexa i Åbys stora pris som är ett grupp 1-lopp. Short in Cash har hittills tjänat 2 072 321 kronor och satt rekordet 1.11,2 auto över kort distans vid en tredje plats som 7-åring. Nämnens omdöme om hingstens prestationer. Prestationer av medelgod klass som 5- och 6-åring. Veterinärbeskrivning.
Hingst visar i tävlingskondition med veterinära anmärkningar i form av måttliga ledfyllnader och uppdrivna karpalleder samt kotleder båda fram. Röntgen, bakknän, hasleder och kotleder båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar är utan anmärkning. Hingsten visade mycket god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriör beskrivning. Medelstor, lågställd, långsträckt, något grov, välmusklad hingst. Uttrycksfullt huvud. Lång, låg ansatt hals. Bred bringa och djup i bålen. Lång markerad manke och stupande kors. Något tryckt i framknäna. Korta upprättade kotor. Intåad båda fram. Stora välformade hovar. Bredspåriga, korrekta rörelser i trav. Mått, manke 159, kors 160, längd 165, skenans omkrets 20,5 cm. Slutomdöme och beslut, hingstens skattade avelsvärde är medelmåttigt och han har fått 62 poäng. Henrik Magnusson är en av två veterinärer här på avelsvärderingen idag. Vad är det ni tittar efter på de här hingstarna? Ja, framförallt är det ju exteriöra defekter eller defekter som kan ha betydelse för hästens hållbarhet och framtid som travhäst. Är de till exempel kraftigt sabelbenta så kan det ju ge ökad risk för framknäinflammationer när de tränas och tävlas hårt. Och väldigt mjuka kotor till exempel kan ju ge större risk för gaffelbandsskador och så. Så att det är viktigt att försöka minimera de exteriöra defekterna i rasen för att de ska vara så hållbara som möjligt. Har ni fått in material i förväg att titta på angående hästarna och så? Ja, vi går igenom all härstamning bakåt och vi preparerar oss för bedömningen så gott det går. Med. Vi veterinärer vill ju gärna veta om hästen är startad nyss eller om den är vilad länge och vad den har för skador och sådär. Så att vi försöker att läsa på innan. Det tas också en del prover på hästarna här. Vad är det för prover som tas? Ja, idag har väl alla dopingprov tagits då för att de får inte stående medicinering eller några andra otillbörliga åtgärder under avelsbedömningen då. Så att det är viktigt. Till vardags är du veterinär på en klinik. Hur är det jämfört med att titta på hästarna här, på hingstarna på en avelsvärdering? Ja, det är lite annorlunda. Det är trevligt att se friska, fina hästar. Ja, man ser mycket skador och halter i jobbet, det är klart. Men här är de i stort sett felfria, de flesta. Offentligt omdöme för Samson. Härstamning för Gogo Gaga, som satte världsrekord som tvååring hingstare Wallacker på 800 meters bana med 1.12,1 som tvååring. Och som treåring satte han världsrekord för alla kategorier på 1000 meters bana när han segrade på 1.08,99 i Earl Beale Junior Memorial. Gogo Gaga har inlett i nordamerikanska avel 2014 och hans vinstrikaste avkomma det är Hamiltonian-vinnaren Captain Corey. Och han har i Sverige varit verksam via importsperma sedan 2015. Och här har han lämnat bland annat Power, vinnare av grupp 1-loppen, Svenskt Dragkriterium och Europaderbyt. Hail Mary, vinnare av grupp 1-loppen, Svenskt Dragderby och Breeders' Crown. By the Book, vinnare av Svensk Uppfödningslöpning som också är ett grupp 1-lopp. Och Usain Tull som var 4 i E3 som är ett grupp 1-lopp. Mor, Prada Hall, tjänar själv 1,8 miljoner. Och hon var som treåring tvåa i American National och som fyraåring var hon tvåa i fyraåringsstjärnan och trea i fyraårs elit. Hon har lämnat 9 avkommor, varav 6 har startat och 2 segrat. Det vinstrikaste är Samson och treåriga Ascension som har tjänat 79 000 kronor. Mormor, Yankee Dazzle, har lämnat 11 avkommor, varav 9 har startat och 7 segrat. Det vinstrikaste är Prada Hall och Doug Gone Yankee som tjänat nästan 150 000 dollar. Nämnens omdöme om hingstens särstamning. Far med mycket god förärvning. Mor med svag förärvning. Mormor med godtagbar förärvning. Prestationer. Samson har i år som fyraåring tagit 3 segrar på sina 6 starter. Samtliga de 3 segrarna är tagna över 3140 meter. Han segrar bland annat i St. Ledger. Samson har tjänat 528 500 kronor och satt rekordet 1,14,3 volt över 3140 meter vid seger som fyraåring. Nämnens omdöme om hingstens prestationer. Otillräckliga unghästprestationer. Veterinär beskrivning.
Hingst visar i full tävlingskondition med veterinära anmärkningar i form av måttligt uppdriven och ledfylld karpalled vänster fram samt kotled höger fram. Frysbränd harspatt höger bak. För dagen halt höger fram. Röntgen. Baknän, hasleder, kotleder, båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar är utan anmärkning. Hingsten visade mycket god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriörbeskrivning. Liten, lätt, harmonisk hingst, uttrycksfullt huvud, välansatt, smal, kort hals, något branta bogar, markerad manke, rak rygg, något sluttande kors och välmusklat lårparti. Fransyskt fram, gracil och korta skenor, trakttrånga, smala hovar, utåtåade rörelser fram, breddar bak i trav. Mått, manke 156, kors 155, längd 160, skenans omkrets 19,5 cm. Slutomdöme och beslut. Hingstens skattade avsvärde är lågt och han har fått 36 poäng. Solen sänker sig över Sundbyholm och 9 hingstar har nu fått sina omdömen och kan titulera sig avelsgodkända hingstar. Nästa gång det är dags för värdering, det är månadsskiftet februari-mars när det gäller varmbloden och sen kallblodspremieringen både i Sverige och Norge i september-oktober. Stort tack för att ni har hängt med och tittat på de här 9 fina hästarna.